Jag har ofta upplevt att den muntliga delen i språkundervisningen hamnar lite i kläm och väldigt mycket fokuseras på det skriftliga. Därför tänkte jag skulle visa en lite rolig funktion som vi hittar i Google Translate. Nu är översättningen inte det som är det spännande här, utan det som håller på att utvecklas är det som kallas för talinmatning. Först och främst måste du försäkra dig om att du använder Chrome som browser. Det går alltså inte med Firefox, inte med Internet Explorer, utan det är enbart Chrome som gäller. Jag går till vanliga translate.google.com och här kan jag då fast börja med finska. Jag kan välja ett annat språk bland den här listan. Och det jag ska göra nu är att jag aktiverar talinmatningen. Och här tänker jag att om eleven använder det här på egen hand, hemma eller någonstans, och vill till exempel öva ord, så kan det för många elever vara ett välkommet tillägg till övningsverktygen. Talvi, kesä, lumipallo, hiekkalinna, och vill man lyssna på det så kan man trycka på lyssna-symbolen. Talvi, kesä, lumipallo, hiekkalinna. Vi kan byta språk. Winter, summer, swimming in the lake, winter, summer, swimming in the lake. Och med det här verktyget kan man hitta på olika typer av övningar. Kanske läsa genom en ordlista, se hur de stavas och lyssna på orden genast efteråt. Vill man inte använda talinmatningen så kan man skriva orden och lyssna.